Jag älskar att gå. Jag går nästan 15 000 steg om dagen. Men jag skulle faktiskt också vilja bygga lite styrka. Då åker jag ner i källaren och hämtar en dricka. Känns det? Jobbigt? Det här var en rolig sak. Gillar du det? Jag har inte satt min fot på ett gym på mängder med år. Sådär. Lilla Mårten. Ja, men du prövar en gång. Men nu är det dags.